Tack så mycket. Tack. Ja, tackar, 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 tackar. Och hjärtligt välkomna allihopa. Och även ni i TV5 Nordic ska vara välkomna hit. Ni ser dem inte, vi ser dem inte, men de ser oss. Så nu gäller det att sköta er. Ni dansar väl, eller hur? Ja! Eller hur? Ja! Ja, det är gott. Vi fortsätter med en låt som kommer på en ny skiva med oss väldigt snart som heter Nu eller aldrig. Paraply kan vara bra, för vi skulle träffas här, men du kanske glömde hur mycket klockan är. För det är nu eller aldrig, du får bestämma dig. Jag står och väntar här på dig. För det är nu eller aldrig, du måste svara. Men vad spelar det för roll när jag inte vet om vi ska få vara? För det är nu eller aldrig, du får bestämma dig. Jag står och väntar här på dig. För det är nu eller aldrig, du måste svara. Tack så mycket. Tack.